Ikväll ska vi fira världens chans. En programrubrik som betyder att världen fortfarande har en chans att fortleva. Men det kommer inte att gå av sig självt. Det handlar om hur vi alla, utan undantag, nu och i framtiden beter oss mot vår miljö, vår natur. Den största informationssatsning som någonsin har gjorts här i Sverige är nu igång. Boken och kassetten Det naturliga steget har nu distribuerats i 4,5 miljoner exemplar. Och det ska vi fira här ikväll. Men först tänkte jag att vi helt kort skulle möta den person som har tagit initiativet till hela satsningen. Cancerforskaren Carl-Henrik Robér. Så nu beger vi oss ner i kammarsalen där Carl-Henrik har samlat några av våra artister. Vi kallar det här första avsnittet för presskonferensen innan spelet börjar här uppe i stora salongen. Tack Adolf Fredriks gåskör och flickkör. Och vad härligt att ni är här allesammans. Jag är ju cancerforskare och cancerläkare. Och med de tekniker som vi har idag, fantastiska tekniker, så kan man alltså rädda unga människor till livet i sjukdomar som de tidigare var dömda i. Och, men det sker till uppbådandet av jätteresurser och vi arbetar i stora team och kan hålla på i flera år ibland innan vi lyckas. Och då tycker vi att vi har gjort det finaste man kan göra. Samtidigt så rullar miljöförstöringen på utanför sjukhusen i ett tempo som gör att i framtiden, om det fortsätter så här, kommer vi vara chanslösa. Och då måste man säga någonting. Och det är vi beredda att göra idag. Vi har en mycket stor gruppering som kommer hjälpa till. En spännande sak som du sa någon gång när det gäller cellerna. Att cellerna ser likadana ut hos människor och djur. Det tycker jag Ja, det är ju så att vi alla är uppbyggda av celler. Och likheten mellan våra celler och växtceller är mycket större än vad folk tror. Och jämför man våra celler med utrotningshotade uttrar och sälar och rovfåglars celler så måste man gå ner på molekylnivå för att hitta små skillnader. Men i allt väsentligt så är de uppbyggt precis likadant. Så att människan är inte naturens herre, hon är inte ens naturens vårdare. Människan är naturen själv. Så vi har inget alternativ, vi måste ta hand om naturen eftersom vi själva är naturen. Poängen är bara att många tror att här finns det intressekonflikter. Det finns en massa människor som inte vill det för de tjänar pengar på att förstöra naturen. Men så är det faktiskt inte. Intressekonflikterna bygger på två saker. Det ena är att man inte är riktigt säker på att de andra kommer vara lika kloka som jag. Man går alltså och väntar på att konkurrenterna också ska ta till sig det här om man är företagare. Eller att de andra hushållen ska vara lika kloka och duktiga som vi innerst inne vill vara. Då börjar vi också samåka eller vad det nu gäller för någonting. Det är det ena. Och det andra är att vi människor är väldigt klyftiga och duktiga att lösa problem som vi har för ögonen precis nu. Men vi har väldiga svårigheter att se tidsperspektiv. Och det måste naturvetarna hjälpa till med och tala om vad som kommer hända om några år. Om vi inte ändrar oss. Hur bråttom är det? Ju tidigare vi gör det här, desto materiellt sett rikare kommer vi vara i en allt trevligare värld. Och där har Sverige väldiga möjligheter att ta en tätplats. Vi har redan utrotningshotade sälar och rovfåglar och uttrar. Men eftersom vi inte kan förutsäga när det ska drabba oss nästa gång mycket, mycket hårt. Då är det väldigt, väldigt bråttom. Om vi nu ska gå i bräschen, hur får... För det är ju frågan om kortfristiga, kortsiktiga penningvinster. Hur får vi dem över på att se... För så, de säger väl ofta att det blir för dyrt att göra den och den reningsprocessen och så vidare. Men då är det väldigt viktigt att komma ihåg för det första att det inte är ondsinta människor som försöker att förstöra naturen och tjäna lite pengar kortsiktigt. Det är inte det som är drivkraften bakom att man får såna här konflikter. Utan
För lyssnar man på vad de här människorna säger så är det påtagligt ofta sant det de säger. De säger nämligen så här, vi skulle egentligen vilja hjälpa till och driva en sån utveckling. Men det finns ingen trovärdighet i den nationella målsättningen. Så vi har inga garantier för att konkurrenterna kommer att göra likadant. Det kan till och med bli så att det enda företaget som verkligen bryr sig om miljön och som satsar tungt investeringsmässigt på att få till en miljöteknologisk hållbar utveckling går under utkonkurrerade av de som inte bryr sig om det. Och därför så måste vi få en nationell målsättning där alla samtidigt gör det här. Och alla som konkurrerar på de här marknaderna tar till sig åtminstone de här grundläggande livsperspektiven. Att vi har inget annat val. Och gör vi det nu så gör vi det med bibehållna möjligheter att även utveckla ekonomi och standard, materiell standard. Gör vi det sen så blir det inte så. Som människa, som person, vad kan jag göra? Vad ska jag göra idag, imorgon? Vad är det jag ska tänka på närmast? På vilket sätt kan jag aktivt delta i det här? Man kan läsa och lära om livsföringen, den egna personliga livsföringen i hushållet, hur det går till. Vad man köper för produkter, hur man hanterar energin i hushållet och så vidare. Och sen kan man stödja de organisationer som aktivt verkar för naturen. Man kan stödja Greenpeace eller Världsnaturfonden eller Naturskyddsföreningen eller för säkerhets skull allihop. Och fältbiologerna och alla som jobbar med detta. Men det viktigaste av allt, det viktigare än någonting annat, det är att ha ansvar för sina egna kunskaper. Och hjälpa till att sprida dem på alla plan. För att om du bara är några enskilda som kan det här, då är det jättesvårt att klara av det. Malin ställde en fråga också. Har en fråga. Vad kan vi barn göra? Ja, där finns det en väldig massa viktiga saker som barn kan göra. Och en sak gör ni barn redan. Ni talar med era föräldrar. Och jag har märkt, trots att jag engagerar mig så mycket i de här miljöfrågorna, att mina barn kan en väldig massa saker som inte jag kunde om vad man ska göra. Just som svar på Lills fråga. Vad kan man köpa för grejer och så vidare. Men nu har ju världens chans här ikväll att enas alla. Det här är ju världens chans. Ja, det är världens chans med alla tv-tittare och vi som sitter här att just förändra vår hållning. Och verkligen ta reda på, lära oss och skaffa oss kunskap. Mm. För att kunna gå ut och bara wah! Söker allt
kränger min jord som en koster. Dess vänger är stjärnfadernoster. Med stjärnorna tråder du danser. Med stjärnfall och produveranser. Surra min jord åt mig, höja med dig. Jag är lika värnlös som du. Snurra min jord, du får inte ge mig. Jag vet ingen stjärna som du. Snurra och dansa med oss, fast vi är bara blås som du. Du är vad du bär och hur den är. Natten griper efter dag. 77. Men ska det inte vara riktnummer också? Jag känner inte igen riktigt det. Det är inte mitt telefonnummer, det är personnumret. Åhå. 230520. Wow, du ser inte så gammal ut. Nej, det är inte mitt personnummer, det är mitt telefonnummer. Fast å andra sidan så är jag ju nästan så nära pensionsåldern. Undra vad jorden har för personnummer? Jorden har väl inget personnummer eller? Nej, men om vi börjar räkna tiden för 1989 år sedan, då måste vi sätta minustecken framför jordens personnummer. Alltså? Ja. Minus 4 miljarder 300 0 1 16, eller så. Jaha. Och lika länge till åtminstone ska den leva. Du? Ja. Om du och jag, fast några andra som är lika gamla som vi, om lika många år som det är nu, står här på Berns och hyllar människor för att vi tog hand om jorden nu. Vilket då blir det då? Det blir... ja, vänta, ska jag säga här. Det blir... Vad frågar du sig där för? Jag kan svara, men det talar jag inte om. Räkna på du. Hur kan du det? Jaha. Ett steg, det börjar med ett steg. Det blir inget lätt steg. Men plötsligt så, wow! Steget, det naturliga steget, kan ge oss vårt eget liv i retur. Ja, är det extra pris då? Priset är också beviset. Välfärdsparadiset, det lämnar vi nu. Försök att fatta att klivet är enda alternativet. Rädda jorden till livet. Inte sen, utan nu. Svea, men vad menar du Svea? Ska jag bo i en trea med en enda bil? Hur många har du idag då? Bara två. Steget, om du satsar på steget, ja då blir faktiskt läget. Du får byta fil. Nej. Typiskt tjejer. Jorden, du, den är allas vår jord än. Som ska ta ombord en ny generation. Så häng nu med och ta steg ett. Det naturliga steget.
Tillsammans ändrar vi läget. Det är våran pension. Jag kommer ihåg att jag såg på lilla backen i från fem. Det var VM i fjol i Sverige och Nacka och Gren om rik och vän. Jag var nyfterkär och jobbade hårt. Men nu är det fel att jag lyckats en del. Det är klart det är inte förblåst och inte besviken. Att hela tiden var skit för lite utsläpp från fabriken. Men vad gör jag nu när allt jag gjort är fel och är gott att... Men lyssna nu på en lottrad tjej, man är väl inte sämre, man kan ändra sig. Jag menar så här, det är upp till en var om vi ska lyckas idag. Ingen visste igår vad framtiden får av gårdagens välbehag. Men nu när vi vet att vi gjort fel så måste vi sluta med allt fel. Och ta chansen och våga fatta att klivet är enda alternativ. Rädda jorden till livet. Och ni som sitter och tittar i vår salong, ni har kanske också känt som vi någon gång. Rätt eller fel var ju det, det går ändå kämpret åt skogen. Men där har du fel, för det finns det fel att vara jorden trogen. Jag har ett liv, det börjar med det var ett steg. Det blir inget lätt steg, men plötsligt så steget, det naturliga steget, ska ge oss vårt eget liv. Men lyssna nu på luttrad tjej, man är inte sämre, man kan ändra sig. Du menar så här att det beror på en var om vi ska lyckas idag. Ingen visste igår vad framtiden får av gårdagens välbehag. Men nu när vi vet att vi gått fel, måste vi sluta med allt fel. Och ta chansen, våga fatta livet. Ett alternativet, rädda jorden i livet. Inte sen, utan nu. Lediga stunder brukar jag fundera lite över ett och annat. Som till exempel hur vi nu ska få plats. Vi är ju rätt så många. Jag kan bara nämna att det finns 3200 olika slags däggdjur. Av vilka en alldeles särskild sort kallas människan. Det är en trivselfråga hur vi alla ska få plats. Vi ska väl ändå inte få plats i soffan väl? Nej, på jorden, dummer. Tänk dig nu jorden som en jätteboll, minst lika stor som Globen. Där ska alla få plats, hur det nu ska gå till. Människorna har hunnit bli 4,5 miljarder stycken. De brukar kasta pinnar. Tur att vi tar reda på pinnarna, för annars skulle det då bli för skräpigt. Det är då för väl att det är människorna som har tagit hand, inte bara om pinnarna utan om förståndet. Det är de som tänker åt oss, som korkade husdjur. Det är människorna som begriper. Därför har de tagit hand om ansvaret för hur det ska bli med allting. Vad är det vi hundar egentligen till för? Vi är helt enkelt till för att påminna människan om hur klok hon är. Själv är jag förmodligen lite dum. Jag förstår inte varför luften knappt går att andas numera och att det mesta smakar pyton. Men det är förmodligen något väldigt bra med det, efter det som sagt det är människorna som sköter förståndet. Så fort man ser en människa ska man alltså sätta igång och se upp till henne då. Ja, och det har i synnerhet du de naturliga förutsättningarna för. Men jag tror att det är nödvändigt. Nu måste vi sätta igång och se upp till dem allt vad vi orkar. Vi måste helt enkelt lita på människorna. För vi har faktiskt inget annat val. Kära publik, kära tv-tittare, vi som står här just nu är The Real Group. Och vi tänkte sjunga en sång som heter There Will Never Be Another You. There may be many other nights like this. Many other like this.
Malin, jag får inte ihop det här riktigt. Hur gammal var det du sa att du var? Vi tar det sen. Jag har en annan grej på gång. Uh-huh. Ja, men titta då. Man ska ju ta ett steg i rätt riktning. Men hur ska man veta vad som är rätt riktning då? Ja, men det känner man väl. Men hur ska jag kunna bli tillräckligt stort? Hur jag gör så blir det inte mer än en halv meter. Ja, du får väl träna lite. Tänj. Gör det själv. Men det gör jag hela tiden, men jag blir inte längre så här ändå. Nej. Har du försökt med att hoppa? Det funkar inte. Balettdansöser hoppar ju ett. Men det blir bara någon decimeter hit eller dit. Men det är kanske bättre med ett litet steg än inget alls. Och ska du hålla tal också? Nej, det ska jag inte. Nej, jag ska presentera Svenska Ballettskolan. Och så ska jag fortsätta att räkna här, så hoppa på du bara. Thank you.
sång om hur det hela började. Den heter Ägget. Jag är knappt ett knappnålshuvud stor. Det är jag, bara jag, som gör flickan till mor. Det är jag som för släktets fortbestånd gör i mörk eller ljus eller mellanblond. Det är jag som är grunden till detta med sex. Jag lär Y-kromosomer att räkna med X. Där X är en okänd sädescell. Och nu undrar jag så om han kommer ikväll. Han borde kommit ensam, men här kommer miljoner. Och jäklar vilken fart de har, som skjutna ur kanoner. Här borde Lennart Nilsson ta ett kort som sen förstorat visar hur ett ägg ser ut som tror sig vara förlorat. Jaså, jaha, jag visst. Jag förstår, det var ju givet. Blott en kan vinna kampen. Vilken bild av själva livet. Omänsklighet, du skrider mot ett mål fördolt för dig. Och så viftar de på svansen. Och där tappar den balansen. Och allt det här på grund av lilla mig. Bara några hundratusen är kvar på sista tampen. Och in i sista kurvan före sporten ordnar kampen. De knuffas och de kämpar och de biter sig i skäcken. Nu kommer de på upploppet, hurra! Ska man gråta åt det hela eller skratta så man kiknar? Hur som helst så frågar man sig faktiskt vad det liknar. Är det kampen för en tillvaro som Darwin trodde, eller är det ett manligt dominerat av gudfader arrangerat Vasalopp i fädrens spår för celler? Här får man stå och vänta och som kullan ordna kransen och den i karriären som har klarat konkurrensen. Vi ska blanda våra gener till små anlag som ska växa, så ett plus ett till slut blir tre till livets matteläxa. Till dess står världen undrande och frågar vem som vann. Nu vill vi kora segraren, låt se på årets man. Bär fram honom i guldstol, nu vill vi hylla dig. Och då med stor salut och dunder för livets stora under bärs segraren fram. Hurra! Det blir en tjej! Kanske vill att jag ska förklara någonting om det här som jag sjöng om. Alltså det här med... Det kan jag allt om. Jag vill veta vad ekliptika är. Ekliptika? Ja. Ja, alltså ekliptika det är... Alltså, ekliptika är ett läkemedel. Är det? Ja. Mot vad? Ekliptika är ett läkemedel mot...
musculosus oralus. Varför säger du inte att du inte vet istället? Hej lilla vän, det var trevligt att få prata med dig. Hej, jag måste tyvärr. Eklyptika! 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 Du, vet att den här stegen är väldigt ranglig? Jag bara säger det. Du, jag är medlem i BRIS. Mm. Jag är med i VSTABSSPK. Va? Vuxna som tycker att barn ska sova på kvällarna. Den skenbara solbanans plan som bildar en vinkel av omkring 23,5 grader i ekvatorn. Nej men lilla vän, så du kan... Ta med dig stegen, inte jag är för lite för att bära den. Vill du att jag ska hjälpa dig? Vad sa du? Vill du att jag ska hjälpa dig? Nej, sjung du. Maria Hedberg. Rydberg. Joakim Gennefors. West Side Story. Ängar och skogfloder, stränder och hav, ska allt det jorden bli en ände. Nej, bara det glömda, framtidens ljus är tända. Du ska inte sova nu. Nähä. Nej. Ska du inte
inte fråga varför jag inte kan sova? Du ska inte sova nu, du får sova sen. Men jag kan inte sova då heller. Hur kan du veta det nu? För du har inte läst någon saga. Nej, jag kan inga sagor. Hitta på en då. Nu, jag har annat att göra här. Jag måste ju hålla på med... Då vill jag prata med någon som har tid. Nu? Vem har tid att läsa sagor nu? Astrid Lindgren. Nej, men hon håller ju på hela tiden och skriver sagor. Astrid, när du fick höra om det här initiativet som Carl-Henrik Robert har tagit, vad kände du då? Vad tyckte du om det? Ja, när jag förstod vad det verkligen var frågan om så tänkte jag, åh gud, så underbart bra att någon orka med och ta i håll med det och försöka få till en samling av allt folk i Sverige. För det här är det viktigaste vi har haft för oss här i landet, tror jag, på i det här århundradet åtminstone. Jag tycker att alla människor måste ändå veta vad det gäller. För att om det håller på som det gör nu, då blir det alltid en skön, snygg jord som vi ska lämna över. Det är det värsta att tänka på, de som kommer efter oss som får det ännu värre, får en veritabel soptipp att vara på om inte det sker någon ändring. Och jag menar, de satsar pengar, de håller på och forskar och ska forska hur det att komma till andra planeter. Jag vet inte om det är för vi ska ha någon annanstans att skita ner eller vad de tänker, men jag tycker att vi borde göra en storrengöring på den här jorden istället. Det viktiga är, som man hoppas att den här broschyren och det här ska medverka till, det är just ett medvetande hos folk. Vi ökar medvetenheten så till den milda grad så att alla förstår att nu är det på tiden att det sker någonting. Det är just vad jag gör som betyder någonting hela tiden. Måste varenda en känna att det är jag som betyder något här. Vad skulle du vilja uppmana oss alla att göra? Ja. Att älska naturen och försöka att vara en i sin stad. Vara snäll emot naturen. Stjärnorna vandrar så fjärran. Jorden är människans hem. Och det tycker jag att alla människor ska känna, att det är vårt hem, det enda vi har egentligen. Och vi måste försöka snygga till lite grann på den och få den så att människor kan leva och bo där med glädje. Blir han aldrig presenterad. Han spelar gitarr och han heter Johan Norberg. Själv så spelar jag trombon och kommer från Degerfors och heter Nisse Langren. Och tillsammans så ska vi be att få spela en låt som heter Only Love Can Break Your Heart. Ursäkta, jag måste bara få inflika en sak här innan vi börjar på spela själva låten här. Jag tänkte, det är ju inte så himla märkvärdigt för dig, Nisse, som har varit med så länge i den här branschen. Men du vet, för mig att stå här på Berns salonger i direktsändning och så framför kungafamiljen, det är rent otroligt. Alltså, här är verkligen. Tänk om man hade vetat om det när man satt hemma i Lycksele och vände på allt på kvällarna. Jag kom och tänkte på en till sak. Jag såg då kungafamiljen gjorde entré här. Och det är väl liksom verkligen
magnifik känsla på något sätt. Jag måste säga, passa på nu direkt, sen måste jag passa på. Jag tycker hon är en sån rent otroligt vacker drottning, så jag tänkte att vi skulle tillägna henne den här låten. Vad säger du, Nisse? Det tycker jag också. Ja, det säger jag. Vänner som vi såg i början på programmet, när de säger att vi måste lyssna på människan, och jag hoppas och tror att vi kan det, för jag tror att positiva lustar, det blir som ringar på vattnet, eller som min livserfarna, livsbejakande 75-åriga väninna säger i musikalen Pippin, att när du kommer upp i mina år, fast det dröjer ett tag till dess, så får du tänka tillbaka så gott det går, trots din gikt och en kropp så less. Dröm dig bort i dina tankar, för en sekund kan lätt bli ett år, där du ligger tryggt för ankar den tid som återstår. Fulla av frukt, om du inte orkar ta ner dem. Och om du så når, hur ska du få bukt med päronet när du har löskom? Snart är det för sent att lösa problem, till lyckan det får du medge. Det är det enda du behöver, min vän, plus en fruktpress och ett stege. Åh, det är dags att leva.
som är Eva. Adam, tryck dig hårt in till mitt bröst, för snart så är det höst. Och trots att allt känns vant och tryggt, så finns det små ögonblick där jag rätar min antika rygg och höjer stolt min blick. Och kommer en man i en svart paletå och frågar mig artigt och värdigt: madame, vill ni åka med Landon? Det vore mums för en kärring. Och om han sen är en tjusig maräng som varje dag skickar mig blommor, vad gör det om vi trillar i säng? Fast jag kunde vara hans mormor. Det är dags att leva, livet är lustgård. Det är jag som är Eva. Adam, tryck dig hårt in till mitt bröst, för snart så är det höst. En vis man sa: lev gott och du lever till 100. Så det enda jag vill göra idag, det får min moral att blunda. Ja visst har jag gråtit, jag också varit svag. Tårar är fåfängans dårskap. Men finns det någonting så underbart som att busa och ställa till med fanskap? Ja visst har jag känt av de 75, men än är jag inte senil. Så det enda som jag faktiskt vill är 75 år till. Och det är dags att leva. Jag som är Eva. Adam, tryck dig hårt in till ditt bröst. Du, låt alla snacka skit eller strö blommor. Förläng den tid som kommer, för det är lång tid. Skynda dig älskade, skynda att älska. Valborg, du vårens förkunnelse. Brasor som knappt går att tända för att det snöar så. Barn som häller kokta korvar med ketchup på ens nya vita kostym. Nyinköpta skor som total havererar i lersörjan. Smällare som får en att tappa det eventuella hår man har kvar sedan förra Valborg. Hundar som ylar av besvikelse över att inte få gräva ner alla de där fina pinnarna som ligger i brasan. Adolf Fredriks goss- och flickkör som får oss andra att inse att vi borde sluta att sjunga redan i 2-årsåldern. Till hav! Ja, just. Åh, Valborg, du är magnifik! Men vem är den där Valborg egentligen? Vintern rasar, skymtar våra fjällar, riv av skrov och smälta ner och dö. Himlen ler i vårens ljusa kvällar, solen kysser liv i skog och sjö. Ja, det sommar här i purpurvågor, skulle lagta hasor skiftande, ligga en kanel i dag.
Det är två saker att fira idag. Dels att Ers Majestät fyller år. Av nära. Tackar, tackar. Dels att den största informationssatsning som någonsin gjorts i Sverige när det gäller vår miljö nu har kommit igång. Och Ers Majestät är högste beskyddare av det naturliga steget. Jo, det är klart det är väldigt skojigt för mig att kunna få vara med idag. Jag tycker det har känts fantastiskt fin den här satsningen som nu görs och som manifesteras just idag som en slags början på någonting som ska komma i förlängning av det som vi har lärt oss i med det här. Själv har jag hållit på det här i många år och försökt diskutera det här och i många sammanhang man har talat om de här allmänna problemen i det mer globala perspektivet. Men inte för nu det här sista året eller så åren som man verkligen känner att nu kanske det, man börjar förstå det här och vad det egentligen handlar om och att det är viktigt och det är ganska bråttom. Ja, och nu gäller det ju att vi alla, ung och gammal, hjälps åt att sprida kunskap när det gäller de här frågorna. Det bästa är väl det här som jag tycker att det är väl just att det är barnen som många gånger kan informera föräldrarna och det tar lite extra och det tycker jag är fint. Men den här boken och det naturliga steget med den bakgrund, den bildmaterial, den information och allt detta blir ju en fin information för hela familjen där man kan sitta och bolla med de här frågorna och pappa då kan fråga barnen och barnen kan fråga mamma och tvärtom om verkligen kan det här och vad det innebär och så vidare. Så jag tycker det här är, ja, det här blir skojigt. Det råder ju fortfarande en viss osäkerhet hur miljöförstöringen påverkar vår hälsa. Vi vet ju inte riktigt vad det är som påverkar och vilken cell eller vilken del av naturen som påverkas snabbast eller förstör snabbast. Men den saken är klar att det påverkar ju både oss människor, kropp, celler och även ute i naturen. Det är det som kanske man inte riktigt har tänkt på tidigare utan man har bara sett de synbara förändringarna. Man talar miljöproblem, då ser man smutsigt vatten och en, vad ska jag säga, en skog som inte är grön och fin. Men det är ju, man måste kanske gå in i minsta detalj, där upptäcker man det tidigt och det är det som är otäckt. Och det är ju det de här forskarna som ligger bakom det naturliga steget har gjort. Ja. Men det är inte fullt så enkelt att man bara skaffar sig kunskap och insikt. Det krävs ju också åtgärder. Och många gånger kostar åtgärder pengar. Ja, vi talar om vår omvärld för framtiden och för kommande generationer och så vidare. Och då är det ganska märkligt att man kan sitta och värdera i kronor och så vidare vad det ska kosta och försöka förbättra vår miljö. Det är ju egentligen, här borde man verkligen sätta till alla krafter faktiskt och alla politisk enighet när det gäller sådana här frågor. För det är ändå den kommande generationen som ska ta över och den kommande mänskligheten i mer globalt sett i världen. Man möter ofta, inte minst hos unga människor, en stor oro när det gäller de här frågorna. Man ska se så att säga optimistiskt på de här problemen, att det går att lösa. För om man är rädd för dem, då tror jag man tar kanske för drastiska åtgärder som kanske då kan skapa problem och andra, på andra håll. Både, nu kommer vi tillbaka till den här ekonomin, för trots allt så är det ju en ekonomi som styr samhällen i botten och man får inte vända upp och ner på den helt och hållet för då kanske man kommer fel igen. Utan jag tror man ska se ödmjukt och med öppna ögon och vara realist faktiskt. Och, men jag är, trots det här, så är jag optimist. I och med att vi alla i Sverige nu har fått den här informationen samtidigt och vi sitter här nu och talar om de här frågorna så tror jag att det kan bli en gemensam satsning från hela svenska folket att nu känner vi att nu har vi alla samtidigt fått samma information och nu är ingen som borde kunna dra sig undan de här problemen. Och jag tror att även om vi känner det så tror jag att även att det kommer att ge mycket för framtiden och för kommande generationer. Att vi alla har nu så att säga bestämt oss en gång för att det här ska vi klara av. Det tror jag vi gör.
ha. Kungar och gamla årtal och nya steg och prinsar och sagor och grabbar i trikåer. Det är ju precis som på operan, man blir alldeles bortkollrad ju. Det är väl inga konstigheter, så där kan ju jag också göra, visste ni det? Säkert! Jo, men det är säkert. Jag fick faktiskt AB plus för en plié i Statens Balettskola när jag var liten. Så. Säkert! Jo, men det är säkert. Jag gick omkring i sån här sockerplast och plockade blommor. Och jag fixar det här, det är säkert. Du tror säkert att du kan sjunga lika bra som Charlotta där, ja, också? Ja, absolut. Bara jag får öva lite. Säkert! Den jord som är vårt hem,
den har vi inte ärvt av våra föräldrar, bara lånat från våra barn. Ej att förbrukas, blott brukas av oss. I allt som lever vila jordens rikedom. I allt som andas hör vi samman för evigt. Med skog och vatten, med fåglar som ängens blå. Kan inga människor spira. Ta dock livet ett steg för livet, ett sjumila kliv för världen. För en värld som värnar växter och djur ligger det i natur. Så låt då första steget få bli. Vad ska man med bil till? Och så ska jag stoppa en utomjording i UFOt. Ja visst, utomjordingar kan man ju köpa överallt nu för tiden. Du tar inte mig på allvar. Jo då, det gör jag visst. Jag visste bara inte att man kunde bli galen när man var så ung. Det skulle säkert bli en faslig uppståndelse kring det här UFOt som de hittar. Och alla tidningar skulle vilja intervjua marsianen. Förmodligen. Om han berättade om allt som var fel på jorden med en annans planets ögon, så kanske folk skulle lyssna. Ja, så du tänker på det viset du. Du är en listig liten rackare du. Men tror inte du att du kunde få dem att lyssna ändå? Precis som du då, va? Jag? Ja, men jag har ju så mycket. Jag håller på med det här, vet du. Jag har så mycket att stå i. Inte ens om jag blev kung skulle de lyssna. Det finns väl inga kvinnliga kungar eller? När jag blir stor gör det. Ja, då får de allt.
ändra Svenska Akademins ordlista till dess. Åh, ibland undrar jag om inte du kommer från en annan planet. Bra! Då, ja, då kanske jag har jobb när du blir stor. Nix, det ska jag ge till Tommy Körberg. Ja, det har blåst och det har stormat i våran galna kärlekslek. Vi i 20 år varandra format, med en som kyssar, en som svek. De tusen gånger du tänkt gå efter något dumt och fånigt gräl med alla väskorna i hallen. De tusen gångerna ändå vi börjat om av något skäl och fallit in i gamla trallen. Älskade, vi två ska alltid vara förälskade. Min söta, underbara älskade, ljus som en gryning fast det skymmer. Visst har jag ofta försökt lura dig med någon lögn du ej gått på, men jag har fallit likt en fura när jag har mist dig då och då. Och älskare, du valde ut trots att du vet jag tog sånt hårt, men det fick gå trots alla kruxer. Varje förhållande tog slut, vi får försöka fast det är svårt. Var gammal innan man är vuxen. Älskade, vi två ska alltid vara förälskade. Min söta, underbara älskade, ljus som en gryning fast det skymmer. Och tiden gick utan att skiljas, och tiden gick och vi led. Vi två var låsta av vår viljas dröm om en evig kärleksfred. Du gråter inte lika lätt och jag kan ta det mesta kallt. Nu har vi färre hemligheter. Vi tänker noga genom allt, vi gör det på vårt eget sätt. Det enda i vårt krig jag vet är söta, underbara älskade, ljus som en gryning fast det skymmer. Älskade, vi två ska alltid vara förälskade. Min söta, underbara, älskade, ljus som en gryning fast det skymmer.
Det är våren som är slut, svara bonden så tvär. Ljud gick tjejen här i nord. Jag sanna mina ord. Det är krig och politik som har fördärvat vår jord. Det är krig och politik som har fördärvat vår jord. Jag gick till handelsman, där han stod i butik. Se nu blommar ju din strand och nu glittrar din vik. Men han svarade burdus, ja du går i glädje rus. Med sin krig och politik drar nöd och sorg till mitt hus. Sin krig och politik drar nöd och sorg till mitt hus. Gick jag ner till strand, där låg skutan förtöjd. Se god dag på dig sjöman, hör du fåglarnas fröjd. Gökar gala här ibland under solens höga brand. Men han svarade, jag reser till ett varmare land. Men han svarade, jag reser till ett varmare land. Jag gick i aftonsång för att höra Guds ord. När jag står på kyrkans gång hör jag kyrk Herrens ord. Satan följer dina spår, höst och vinter och vår. Och han jagar dig om sommaren i blommande snår. Han jagar dig om sommaren i blommande snår. Sprang jag ner till dig, vännen till brunnen han går. Och då säger han till mig, ja på blommande stig, att här är den ljuva sommaren som jag har lovat dig. Ja, här är den ljuva sommaren som jag har lovat dig. Steget har också uppmärksammats utomlands. Och här får vi en hälsning ifrån FN:s generalsekreterare Pérez de Cuellar. Threats to the environment, in fact, to the very survival of our planet, are among the most urgent challenges facing the international community today. These threats are man-made. It is therefore the responsibility of people everywhere to respect their environment and to join in the struggle for environmentally sound and sustainable development. For this, there must be an increased awareness throughout the world of the dangers confronting the environment and the possibilities for remedial action. The Swedish campaign, The Natural Step, is an outstanding example of what needs to be done. I wish to give its organizers my full support in their efforts to inform and involve all the citizens of Sweden. I hope that this important initiative will have a wide impact. 1912. Ja, det är klart här nu, ser du. Det blev 1912. Grattis! Tack, tack. Det är fantastiskt. Om några som vi står här om dubbelt så många år som det är nu, står de alltså här enligt dig 1912? Va? Äsch, det är bara en felkalkulering på 2066 år. Ingenting att prata om.
Jag tycker inte om såna här fåniga, dumma, idiotiska gåtor. Du ska få en till. Nej, tack. Vad är det som är ungt och ivrigt och som tar små livsviktiga steg på någonting som är runt? Ja, det vet jag. Vadå? Det är en pudel på en stor plastboll på cirkus. Bra. Men fel. Jaha, det är det kanske. Det är kanske din utomjording då som har hittat ett par rullskridskor och försöker fly undan från dig i full fart. Jättekul. Nej, jag ger upp. Det är du. Hur visste du det? Man har väl huvud. Ja, vi har väl det i bästa fall. Nu tycker jag att du ska försöka sova. Saga får du hitta på själv. Du Ingvar, ja. Vet du vilken saga som skulle vara den bästa? Nej. Den där om att alla hade fattat att vi skulle kunna ha så kul om vi, fast några andra, fick stå här om många hundra år. Börjar du nu igen? Nej, jag menar bara... Jag vet vad du menar. Gör du? Ja. Du menar att det naturliga steget, det är världens chans. Vad bra, nu kan jag gå och lägga mig. Ja, jag tror i alla fall att det blir 1912, ja. Du välver min jord omkring solen. En sträng på fiolen som världskrigen stämmer i anden och världsalltet klämmer i handen. Låt mig följa med dig, jag är lika vänlös som du. Snurra min jord, jag vet ingen stjärna som du. Jag, lika lite som du, vet varför det blir som nu. Du är vad du bär och hur den är, min vän. Natten griper efter dagen. Det virvlar av nätter kring jorden och hon heter rätten på borden. Det brusar en katarakten, den lånar en ljusstund åt makten. Snurra min jord, låt mig följa med dig, jag är lika vänlös som du. Snurra min jord, du får inte ge dig, jag vet ingen stjärna som du. Jag vill leva i fred som du. Jag tror på dig, jord, och jag följer din stjärnas lag. Gärna natt, ty natt blir kall.